För att skicka typsnitt, leta upp programmet som heter typsnittsbok eller fontbook om du kör engelskt. Starta programmet, sök på det typsnittet som du ska skicka. I det här fallet så ska jag skicka typsnittet som heter Reykjavik. Markera det typsnitt du vill skicka. Du kan markera flera stycken. Vi säger att vi tar de två. Och så går du in i arkivmenyn och så väljer du exportera typsnitt. Döper dem. Jag ger den här mappen mitt namn så att när den som tar emot vet var de kommer ifrån. Säger spara och sen så går vi till Finder. Här är mitt Finder-fönster och så tittar vi, där ligger mappen jag sparade ut precis. Där ligger mina två typsnitt. För att det här ska gå bra att skicka så kan du antingen lägga det i en Dropbox eller ännu bättre, oavsett om du ska skicka det eller lägga det i en Dropbox, det är att du väljer att komprimera mappen först. Och då får du fram en zip-fil och det är den zip-filen som du skickar till mig. Lägg den i ett mail eller lägg den i Dropboxen så kommer det här att funka jättebra. Så!